Välkommen, doktor Rank. Glädjelig jul. Och till Berlin. Välkommen, doktor Rank. God jul, Nora. God jul, Kristina. Men det är skyldiga mig. Kristina, jag har ingen gåva till dig. Emmy! Kom Emmy och sitt hos mig. Jag har en överraskning till dig. Nej men, åh, en sån fin klänning. Tack! Det är hennes bästa klänning. Det förstår jag. Så fin flicka. Paket till Emmy. Om du får öppna. Öppna nu. Nej men oj, oj, oj. Nej men är det bara papper i? Ja. Nej men oj, oj, oj. Ta bort dem så får du se. Vet du vad det är för något? Nej. Då ska jag visa dig. Och så kan den visa. Emmy. Vilken busunge du är. Vad var också gaver till dig? Glädjelig jul, Nora. Ja, god jul, Nora. Merry Christmas, Nora. Hyvää joulua, Nora. Var det ett vers till, doktor Rank? Okej, ett vers till. Förlåt. Nu blir det mera. Får jag lov? Ska vi dansa?